Hej, välkommen. Jag heter Nick Agrian. Jag tänker att börja och gå igenom hela boken Matematik 5000, Matte 3b och Matte 3b C-vux egentligen den där. Inte bara 3b. Jag kan ändra det. Så. Jag tänker att basera allting i matematik 5000. Inget mer. Jag går inte utanför självaste boken. Jag ska ha genomgångar väldigt, väldigt ytlig. Vill ni ha såna djupgående genomgångar så rekommenderar jag de andra youtuber, lärare som har gjort det. Det finns många redan där. Kursen Matte 3b, Matte 3bc, VUX har Matte 3b har 4 kapitel, men BC VUX har 5 kapitel. Men i alla fall upp hit är likadant Matte 3b och Matte 3bc, VUX. Algebra och funktioner har man den. Första kapitel då, förändringshastigheter och derivator. Och det är ny för kapitel 1 är bara repetition av matte 2a och matte 2b. Så om ni har läst matte 2a eller matte 2b, det är bara repetition av den. De som är nya är kapitel 2, kapitel 3 och kapitel 4. Förändringshastigheter och derivator, så kan ni lära er hur man deriverar då och vad det innebär. Och sen kapitel 3 är det exakt motsats till derivation eller hur man deriverar kurvor, derivator, integraler. Den heter integral. Så ja, hur kan ni använda de bägge två? Och vad då innebär då i det här kapitlet? Kan ni lära er geometriska summa och optimering i kapitel 4 då? Den här geometriska summa och optimering, linjär optimering till exempel här där nere. Det handlar hela tiden om linjära funktioner, men det är såna olikheter inte lika med som vi är van vid. Men nu handlar om olikheter. Så. Och hur kan ni tillämpa? Matte 2b är mest om business. Finansvärlden, så hur kan ni tillämpa den i finansvärlden till exempel som ekonomi? Läser ni vidare till exempel till 4 så är det jätteviktigt att ni ska lära er också några begrepp där i matte 3c. Det är därför att i kapitel 5 i matte 3bvux, bcvux, bcvux, förlåt att jag glömmer det. Då har jag tillägg till exempel från rättvinkliga till godtyckliga trianglar, det är lite trigonometri där. Allting här, den här är trigonometri och triangelsatsen är också trigonometri. Komplettering från 3C är lite mer algebra och naturligtvis naturvetenskapliga tekniska tillämpningar. Så läser man alla dessa 5 så har man goda förutsättningar att klara matte 4 då. Så jag hoppas att ni kommer att fortsätta att titta i mina videor då. Och lycka till i era studier, i din studie.